Tillbaka till Aktiedagen här i Stockholm. Jennifer heter jag och kommer att moderera kvällens bolag. Och ni som sitter i publiken får jättegärna smsa in er fråga eller skriva frågan i livechatten så tar vi dem efter företagspresentationen. Och nu har det blivit dags att välkomna vd Dean Tossic för Jonitech Sensors. Välkommen, scenen är din. Tackar så mycket. Dean Tossic heter jag och vd för Jonitech sedan november 2021. Och tänkte ta igen lite grann vilket bolag vi är idag och vart vi är på väg. Och om vi tar en liten kort genomgång av vad vi är så kan man sammanfatta det på det här sättet. Men jag skulle också vilja säga att vi adresserar och vill adressera framåt ett av våra tills största problem. Och det är egentligen problematiken med energiåtgången. Och exakt hur vi gör det med hjälp av våra IR-sensorer som vi jobbar med. Det ska jag berätta för er lite senare. Men det vi gör i grund och botten är att vi tillverkar, designar och säljer IR-sensorer. Vi kommer från en värld där vi har baserat en av våra produkter, vår huvudprodukt, på forskning från Uppsala universitet sedan ett antal år tillbaka. Och det har vi satt i produktion. Och basen i den produkten är ju nanoteknologi. Under året som har gått så har vi breddat portföljen och även tagit in en produkt som är en liknande IR-sensor fast i kisel. Och anledningen till det är att vi vill ha en portfölj, vi vill bygga en portfölj framåt med lite olika livscykel på produkterna. Och i det här fallet så har vi en kiselsensorelement som är färdigt och finns på marknaden idag, redo att säljas. Medan vår sensorment som är i nanoteknologi, där är vi i slutfasen av prototypfasen och på väg ut i industriell produktion. Det vi siktar på nu är ju såklart att bygga ett bolag och komma ut på marknaden med de produkter vi har. Men vi siktar också på att med den nanoteknologikunskap och den första applikationen som vi har, det vill säga IR-sensor, att använda den nanoteknologiska plattformen för att titta på vilka andra produkter kan vi bygga på den plattformen framåt. Och det är en viktig bit för oss. Vi jobbar med en fabless-modell som det heter i elektronikindustrin. Det vill säga vi har outsourcat hela produktionsprocessen. Vi har partners vi jobbar med som har hjälpt oss att sätta upp hela produktionen. Och vi har flyttat över hela produktionen nyligen till den partner som finns idag i Schweiz, Varioprint, som är en etablerad spelare inom just elektronikindustrin i Europa. Vad är då en IR-sensor? Ja, en IR-sensor är ju såklart någonting som mäter värme. Och det man tänker på är ju IR-kameror som mäter värmestrålning som finns omkring oss. Strålning som inte är synlig för blotta ögat. Och det vi gör är ju sensorelementen som sitter i de här. Det innebär att våra element måste man bygga lite elektronik kring för att få dem att fungera som en produkt. Och det är en utmaning framåt att hitta just vilka produkter passar våra sensorelement i. Vi har ju ett antal applikationer redan idag som vi med våra partners har provat fram och i prototypfasen redan etablerat att det här är någonting som är jättebra för våra produkter. Vi har en partner som heter Ofilm som är ett modulhus. Och modulhusen jobbar ju på det sättet att de tar in ett antal olika elektronikkomponenter från olika leverantörer, sätter ihop dem och säljer vidare till de som är OEM, det vill säga varumärkesinnehavarna. Det kan vara laptoptillverkare, kan vara hörlurar, kan vara andra typer av konsumentelektroniska produkter. Och vi har ju i vårt fall fokuserat väldigt tydligt på just accesskontroll och säkerhet och även då generellt konsumentelektronik där man har behov att känna efter. Finns det en människa framför den elektroniska produkten eller inte? Och finns det inte en människa där, ja, men då stänger vi ner elektroniken och sparar batteri.
Och i vissa fall, som om vi pratar om elektroniska lås, smarta lås, ja, då sparar vi också inte bara batteri, utan vi minskar ju också ner på antal besök som måste göras för att byta de här batterierna. Vilket också är en stor kostnadsdrivare i många företag. Och det är ju de applikationer som vi faktiskt har testat ut och fått verifierat att här finns det ett behov och här finns det en marknad. Och det är väldigt tydligt för oss att här har vi en målgrupp. Men vi har ju också väldigt många andra applikationsområden för just IR-sensorer som vi inte har bekräftat på samma sätt. Till exempel brandskydd. Idag så mäter man ju ofta brandröken. Om vi tittar på värmeutveckling istället, då kan vi ju slå larm mycket tidigare när brand uppstår. Vi tittar också lite svagt på till exempel fastighetsbranschen. Och framförallt handlar det om att se var i olika fastigheter finns tomma arbetsplatser. Och då kan man sätta små IR-sensorer på arbetsplatserna för att egentligen veta i den här delen av byggnaden finns det väldigt mycket folk, i den här finns det väldigt lite folk. Och så kan man planera till exempel energiförbrukningen i fastigheterna därefter. Så det finns väldigt många applikationer som vi inte har penetrerat fullt ut än, utan som vi vet finns där ute. Ni ser på access control och även vad gäller laptops och datorer så är det ju oerhört stor potentiell marknad som finns där ute. Och det är det som indikeras här i antal skeppade enheter. Om man är väldigt bred när man tittar på de här områdena. Och får vi bara en liten del av de här gigantiska marknaderna så kommer vi ha väldigt stor volym som vi kommer kunna sälja av våra produkter. Så var står vi idag? Vi har ju gått från att ha en produkt till att expandera portföljen något under det här året. Vi började med vårt nanosensorelement som vi har jobbat med. Det är ju en lösning som vi har fullständiga rättigheter till. Både IPR-erna och designen äger vi. Och vi håller på att utveckla den. Och vi är i slutfasen av prototypfasen. Vi har tagit in en kiselbaserad sensor, ett sensorelement. Med unik design och också med en fabless setup. Så att vi har en fullständigt outsourcad produktion. Och den finns tillgänglig idag. För att få ihop det här så erbjuder vi nu också tjänster och mjukvara kring de här produkterna. Och det gäller ju egentligen allting vi får in i vår portfölj på hårdvarusidan vill vi kunna omfamna med dels ett tjänsterbjudande. Och i vårt fall så handlar det mycket dels om kundsupport men också integrationssupport till de bolag som köper våra produkter. De måste ju förstå hur de ska använda våra element i en produkt och hur de ska behandla den data som elementen samlar in och som sen ska användas i ett backend-system. Och där har vi sett genom åren att vi har fått hjälpa våra kunder väldigt mycket med den typen av tjänster. Och nu har vi paketerat det så att nu vill vi också börja ta betalt för det. Vi har också utvecklat väldigt mycket algoritmer och andra mjukvarukomponenter som vi tror vi kan återanvända mellan de olika produkterna som vi tar in i portföljen framåt. Vår vägkarta framåt är intressant utifrån att vi har en teknologiplattform. Den vill vi jobba vidare med. Om vi tittar på vår kiselsensor, och här ser ni en typisk evolution av en produkt där vi börjar med att utveckla produktdesignen. Vi går mot att göra prototyper och slutligen så går vi till industriell produktion. Vårt kiselelement, JS10, där är vi färdiga. Den finns på plats. Där fokar vi nu på att få ut den på marknaden och hitta rätt kunder att jobba med. Vad gäller vårt nanoteknologielement så är vi i slutfasen och prototypsättningen. Det innebär att vi har ju skapat en produktionsprocess tillsammans med vår partner som är färdig. Alla stegen är på plats idag. Och så har ju inte alltid varit fallet. Det intressanta med den produktionsprocessen är att väldigt stor del av den är ju en standardproduktionsprocess i elektronikindustrin för den här typen av komponenter. Men de unika stegen för vår produkt,
Det är där vi har haft utmaningar och det är de utmaningar vi har löst. Vi har ju också under det senaste året när vi har flyttat ner hela tillverkningen till vår partner implementerat ett antal kvalitetssäkringssteg i de olika stegen i produktionsprocessen som gör att vi nu vet i varje steg hur väl det steget utförs i produktion, vilket vi inte hade tidigare. Då stoppade vi in råvara i ena änden och det var inte förrän den kom ut i andra änden som vi visste om det här blir bra eller inte. Nu kan vi följa flödet. Och vi kommer få ut de första produkterna från det nya flödet under slutet på den här månaden, början på nästa. Och då är vi redo att ta nästa steg och börja mäta prestanda och se till att egentligen förfina produktionsprocessen tills vi kommer upp på en nivå så att vi vet att vi kan repetera tillverkningen med god kvalitet. Och då har vi kommit väldigt långt på vägen att industrialisera den här processen. Vi tittar också på andra tillämpningar. IR-sensorelement är det vi har idag. Men vi tittar också på till exempel att använda plattformen för värmeflödesmätning. Vi tittar också på termoelektrisk generering som handlar om att reversera den processen där vi har en sensor som mäter. Och egentligen generera energi istället för att driva mikroprocessorer och annan elektronik som kräver väldigt, väldigt låg ström för att fungera. Vi tittar också på gassensorer, men där har vi inte alls kommit särskilt långt. Så jag vill trycka på värmeflöde och termoelektrisk generering som de huvudområdena som vi lyfter upp för framtida portföljen. Och varför är det intressant? Jo, men med en IR-sensor så kan man ju mäta värme på distans. Men vår unika konstruktion på den nanosensor som vi har gör att vi också kan mäta värmen på kontakt. Det vill säga att om vi lägger sensorelementet mot en yta så kan vi mäta hur den temperaturen är i förhållande till ytan, värmen runt omkring. Det innebär till exempel att vi kan använda det sensorelementet för applikationer som smarta plåster. Där man då mäter genomströmningen av värme och ser till att ta action på det. Ett exempel är ett smart plåster som mäter huruvida en inflammation hos en skadad person har kommit till. Ja, då kan man få ett plåster som egentligen varnar för att ja, men nu har vi en inflammation. Nu måste vi agera på att den här personen har fått en inflammation i sitt sår. Den typen av applikationer tittar vi på. Ett annat spännande område är ju TEG, alltså termoelektrisk generering. Och vad handlar det om? Jo, det handlar om just vad jag sa innan, att det handlar om att i den våg av elektrifiering som vi ser med IoT, med 5G, med utrullning av Industry 4.0 så vill man kunna placera sensorer överallt. Och de sensorerna vill man ju kunna driva antingen på batteri eller kopplat till elnätet. Men det är väldigt få som är kopplat till elnätet i olika sammanhang. Så vi ser att med vår teknologiplattform så vill vi kunna generera el för att minska elförbrukningen och därmed också minska servicebehovet och den typen av sensorer som finns ute i industrin. Och på sikt kanske vi också kommer till läge där vi faktiskt kan se till att det här blir ett självförsörjande system. Och det är ett stort problem att lösa. Jag sa i början att vi jobbar med partners. Vi bygger ett ekosystem runt bolaget. Vi är ett relativt litet bolag idag med mycket teknisk know-how, mycket erfarenhet av att designa den här typen av produkter. Men vi ser också att vi behöver få ett inflöde av kompetens och kunskap. Och därför jobbar vi med det jag kallar för kunskapspartners. För att egentligen stärka vår förmåga att bygga nya produkter. Vi har leverantörer som vi jobbar med. Vario, Print och Schlötter är några exempel som är etablerade spelare i elektronikindustrin. Och vi jobbar med kompetenspartners som vi medvetet jobbar med för att snabbt kunna få in kompetens när vi skalar upp bolaget. För när försäljningen kommer så kommer vi att kunna skala upp bolaget inte bara på hårdvarusidan utan också på applikation och mjukvarusidan.
Och det ser vi som en nyckel. Och där vill vi inte få ett stopp när det väl händer. I framkant så jobbar vi med en go-to-market-modell där vi adresserar modulhusen, som jag beskrev förut, är de som egentligen aggregerar olika typer av elektroniska komponenter, sätter ihop de moduler som de säljer vidare till OEM-er. Där har vi de stora volymerna. Om man kommer in med en design win, som det heter, hos ett modulhus och lyckas ta sig ut till exempel i en elektronik, en konsumentelektronisk produkt som tillverkas worldwide, då blir det väldigt snabbt väldigt stora volymer. Och där har ni också motivet till att knyta till oss olika partners genom både kompetens- och kunskapsområdena. Vi jobbar också med en del produktbolag. Produktbolagen är ett mest strategiskt val för att vi vet att vi måste göra proof of concept. Egentligen prototyp, applikationsdesign. Med hjälp av spelare som redan finns i olika industrier. Vi är ju inte bäst på deras industrier och deras verksamhet. Vi är ju bäst på att ta fram våra sensorer. Och de är bäst på att förstå var sensorerna kan användas. Så där har vi ett antal potentiella kunder som vi jobbar med för att förstå helt enkelt hur vår produkt kan komma ut på marknaden via dem. Och volymerna här kommer ju vara betydligt mindre, men fortfarande intressanta för oss utifrån att det är strategiska initiativ likväl som det kommer att ge oss intäkter. Och för att ge lite känsla av vad det är för bolag jag pratar om här, så på kunskapssidan längst upp till vänster så har vi ett nyetablerat samarbete med KTH. Vi råkar sitta vägg i vägg med KTHs experter inom nanoteknologi och har nu ett samarbetsprojekt där vi tittar just på termoelektrisk generering och hur man kan industrialisera den typen av produkt utifrån vår plattform. Jag har nämnt lite om våra tillverkningspartners. Vi har kompetenspartners i form av Sigma som jag har jobbat med i många år. Där vi också kan skala upp om det skulle behövas på applikationssidan. Vi jobbar med två stycken modulhus som i sin tur jobbar med ett antal varumärken som vi ser längst till höger på bilden. Och det är det ekosystemet som är viktigt för oss. Och där har vi ju avtal och tidigare samarbete med Ofilm som vi vet kommer bära frukt när produkterna finns på plats. Och vi har ett fåtal då produktbolag som vi jobbar med. Vi har valt att hålla det till en handfull just för att vi inte har resurserna att gå på bredden, utan vi måste verkligen gå på djupet. Så vad har vi lyckats med under 2022? Här är några highlights. Vi har etablerat en helt utvecklad pilotlina för vårt nanosensorelement. Och vad menar vi då med pilotlina? Jo, det är ju en fullfjädrad produktionslina, men som har en väldigt stor flexibilitet i hur man kan förändra de olika stegen i processen. För vi är ju inte riktigt färdiga med en helt stabil produkt, utan vi måste ju kunna förändra olika parametrar. Och det är den fasen vi kommer komma in i nu, där vi får ut första produkterna, mäter prestandan, skruvar på parametrarna i produktionen och förbättrar prestandan. Och se till att vi kommer upp till en prestanda som vi är nöjda med och en kvalitet som vi kan repetera vid flera tillfällen. Och då är vi redo att ta nästa kliv i industrialiseringen och komma till kommersiella sensorer så småningom. Vad gäller kiselsensorelementen så säkrade vi upp ett avtal med en leverantör under våren. Och där är vi redo att leverera. Vi signade ett avtal med ett modulhus, en komponentleverantör i Taiwan som vi hjälpte med ett tjänsteprojekt för att optimisera IR-sensorer. Och i samband med det så givetvis tittar de på våra produkter för att se på vilket sätt de kan användas i de modulerna som de sätter ihop i sin tur. Och det är ett samarbete vi hoppas väldigt mycket på framåt. Vad händer framåt? Nu ser jag att klockan tickar. Vi vill fortsätta sälja vår CISA-sensor. Vi måste se till att färdigställa vår nanosensorelement och se till att få igång produktionen. Och som jag sa, första produkterna kommer ut den här månaden, slut på den här månaden. De kommer vi fortsätta att jobba vidare med.
Vi fortsätter att jobba med den långsiktiga produktvägkartan som jag beskrev med termoelektrisk generering, värmeflödesensorer för att se hur kan vi ta steget in på de marknaderna. Vi vill säkra upp våra finanser, se till att vi kan stå på egna ben genom att skapa intäkter relativt snart och se till att vi inte är beroende av extern kapital på sikt. Och vi fortsätter med transformation av bolaget som egentligen handlar om att gå från att vara ett enproduktsbolag till att vara ett kommersiellt inriktat bolag med flera produkter i portföljen. Vi har ett starkt team på plats. Jag kommer inte gå igenom exakt vilka alla är, men vi har en väldigt stark ledningsgrupp med lång erfarenhet från industrin, från olika typer av techbolag. Samtidigt som vi har personer som varit med länge i bolaget och har all historik med sig. Och det är en jättebra kombination med ny kunskap och historik från bolaget som vi plockar med oss framåt. Vår styrelse är också väldigt tung och väldigt aktiv i det vi gör. Vi har ett par personer som är väldigt inne på kapitalmarknaden och ser till att jobba väldigt mycket med finansiering av bolaget. Medan vi har också tekniska kompetenser som behövs, både från nanoteknologisidan men också från kiselvärlden inom elektronik. Och den här kombinationen av en stark styrelse och väldigt erfarna personer i ledningsgruppen, det är vad jag tror kommer ta oss framåt till att nå i mål med både vår nanoteknologi men också med att bredda portföljen och se till att paketera allt det här med tjänster och mjukvara. Så jag lämnar det där med en liten summering på vad jag precis har berättat om och öppnar upp för frågor helt enkelt. Härligt! Dags för frågestunden. Och jag tänkte börja med en lite lurig fråga kanske. Det kanske blir som att välja mellan sina barn. Men om du skulle jämföra era två produkter, JRS 30 och 10, var ser ni störst potential för produkterna i framtiden? Jag tror att JRS 30 är basen för egentligen teknologiplattformen som vi har utvecklat. Och det är klart att den är ju en IR-sensor som har en unik konstruktion i form av att den är ju gjord baserad på plast och metall som sen pläteras. Så det vi gör är att vi skjuter hål i plastbasen, drar nanotrådar i de hålen och pläterar på båda sidorna och sen har vi en funktionalitet. Det innebär att dels kan vi krympa ner den väldigt mycket, men det blir också en produkt som sen kan vidareutvecklas till de andra typen av produkter som vi pratar om med väldigt få modifieringar. Och produktionsprocessen finns ju på plats eftersom det bygger på samma teknologi i grund och botten och vertikala strukturerna som vi bygger i plastmaterial. Så där har vi ju en väldigt stor potential framåt. Absolut. Ja, härligt. Och nej, jag trodde vi hade en tittarfråga här, men den är nog på gång tror jag. Du pratade lite om utmaningen i att hitta vilka produkter som sensorerna ska passa i och lite hur ni jobbar med det. Men vill du utveckla lite mer hur lyckas ni hitta de produkterna som era sensorer kan passa i? Mm. Och där är ju partnerskap oerhört viktigt för oss. För vi är ju en liten tajt operation, om man säger så, där vi är duktiga på att designa sensorer eller sensorelement och att se till att de blir producerade på rätt sätt. Vi är ju inte de som är bäst på att alltid förstå exakt var de kan användas. Och där är ju bolag som Ofilm och även de produktbolag som vi pratar med superviktiga för oss. För det är de som vet hur vi kan egentligen tillämpa våra produkter på bästa sätt. Och var det ger mest värde i olika industrier. Så den typen av partnerskap är ju jätteviktiga för oss framåt också. Och jag tror att ju mer vi går in i andra områden, till exempel värmeflöden, så blir ju den typen av relationer ännu viktigare för oss för att förstå. Ja, men det är som du säger, ni är ju experter på ert område och så har ni de här partnerna som gör ett jätteviktigt jobb tillsammans med er. Men hur funkar den logistiskt sett, hur funkar den processen? Hur har ni dialoger med partnerna och hur ofta har ni det och tar de över vid ett skede där ni slutar eller hur kan det se ut?
Det kan ju se ut på olika sätt såklart. Det vi försöker göra nu är att med de produktbolag som vi har samtalat med under det senaste halvåret och året så försöker vi ha väldigt lokala bolag. För att vi tror att den här personliga kontakten och personliga dialogen är väldigt viktig för att vi ska kunna egentligen co-kreera lösningar framåt. För det finns ju inte... För vår produkt är det inte alltid självklart exakt hur man integrerar in den i andra lösningar, utan det kräver ganska mycket dialog och samtal. Och det tror jag är svårt att hantera om man sitter för långt ifrån varandra. Det är bra om man kan befinna sig i samma rum ibland och jobba på whiteboard och så vidare. Samtidigt som det har funkat ganska bra med till exempel Ofilm som vi har jobbat med och gjort samarbetsprojekt med. Men då har vi ju haft folk som har suttit en period i Asien och faktiskt jobbat med ingenjörer på plats. Så att det är lite en balansfråga, men jag tror man måste vara öppen för olika typer av projekt helt enkelt, beroende på hur mycket kunskap motparten har och var de befinner sig i sin utvecklingsfas. Det kan jag tänka mig. Det fysiska mötet kan ju inte ersätta ett digitalt helt, och speciellt när det är sådana här produkter man pratar om. Exakt. Och du är lite inne på ett samarbetsavtal med KTH som låter väldigt spännande. Mm. Vad betyder den milstolpen för er? Jag tycker den är jättespännande för att KTH har ju lite samma ambition som vi att utforska det här området, förstå hur kan man komma vidare med att lösa ett av de stora problemen som jag tror kommer aktualiseras allt mer som IoT växer i industrin. Det vill säga, hur ser vi till att minska ner på energibehovet i de sensorer som sitter ute? Och vi har ju forskat för länge sedan och sedan använt den forskningen. Nu ser jag möjligheten att med hjälp av KTH faktiskt injicera ny kunskap i vårt team samtidigt som vi bidrar med vår kunskap till KTH och deras team. Och de uppskattar väldigt mycket att jobba med näringslivet såklart i den här typen av projekt. Så det finns ju en jättebra synergi, win-win. Ja, det kan jag tänka mig. Och i och med att vi sitter precis bredvid varandra väg i väg så underlättar ju det också samarbetet, kan man säga. Ja, det såg jag. Jag sprang förbi det här om dagen och såg jag John DeTech och så bredvid KTH. Ja, exakt. Perfekt. Exakt. Närmare exakt. Går inte. Exakt. Nu har det kommit in en tittarfråga. Hur ser finansieringsbehovet ut? Mm. Och det är ju alltid en spännande fråga såklart i ett bolag som inte har några egna intäkter och av större volymer. Och vi jobbar ju kontinuerligt med finansieringen. Den uppgiften ligger ju främst hos styrelsen. Och vi har ju en utvecklingskostnad såklart under den tiden som vi nu sätter upp produktionen och innan vi har kommit igång med att rulla ut full produktion och försäljning av produkten. Och det måste vi få täckning för, så det kommer ju kvarstå ett kapitalanskaffningsbehov framåt under en tid. Och det får jag komma tillbaka till helt enkelt hur det ser ut, men absolut så finns det behov av kapitalanskaffning framåt också. Det kan jag tänka mig. Och vi hinner med en sista fråga här. Vad är era största utmaningar och möjligheter framöver, skulle du säga? Mm. Bra fråga. Vilken fråga? Jag skulle vilja säga att dels på kapitalsidan så ser vi att det är ganska turbulent på marknaderna. Vi har ju hela Ukraina-krisen och allt som händer runt omkring oss. Det är klart att det påverkar oss i det arbetet. Det är ju en utmaning i sig. Jag tror att vi har också utmaningar i att hitta rätt kompetenser. För det vi jobbar med väl nanoteknologi är ju väldigt, väldigt specifikt och väldigt komplicerat. Och att hitta den typen av personer som kan fördjupa sig och jobba med vår produktutveckling på ett bra sätt, det är en utmaning. Och då finns det ju lite tankar kring samarbete med KTH och så vidare såklart, för att fånga upp den typen av personer när de blir färdiga och kommer ut. Så att det är också en anledning till att vi gärna bygger relationer med akademin. Det låter bra. Och med de orden så säger jag tack så mycket till John DeTech och VD Dion. Tackar så mycket. Tackar.